liksom. Hej. En underbar dag. Tjena lilla och välkomna till dag 2 av LAN:et. Det... Jag hör en bil. All right. Så hörni, välkomna till dag... Okej, hörni, så välkomna till dag 2 av LAN:et. Vi... Vad är klockan just nu? Jag har ingen aning. 1, 2, något sånt. Så vi har väl spelat CS och lite sånt där. vi var uppe till 4 och nu vill han låsa ut mig också, så nu måste jag väl prata lite mer. Nu låste han upp, så nu går vi in. Så ja, vi har väl inte gjort så mycket här inne. Vi går in hit. Nu ser det ut så här inne. Där såg vi Matti. Där såg Persson. Och här inne, i det här rummet, så är jag där. och här är Saftis lilla Lya. Här har de suttit och spelat GTA, just. Så ja, och här borta, när vi går hit, så är Persson och Matti och dansar. Ja, det går väl helt okej, vad är klockan? Snart 3, what the fuck? Ja, så det är väl inte så mycket mer egentligen. Vill ni säga någonting? Ja. Ja. Hallå. Okej. Vi har så suttit och spelat CS. Ja, många av er har skrivit på Twitter om jag kan streama. Men det kan jag tyvärr inga eftersom internetet här inte är så jäkla bra. Så, ja. Vi bara sitter och spelar. Nu ser ni mig inte. Nu ser ni mig. Hej. Wow. Så ja, här är de här. Vill ni säga något? Hörrni, vi hörs någon annan dag. Jag vet inte. Vi ses på måndag i någon annan video. Nu ska vi fortsätta spela. Sen ska vi spela mera. Och sen så blir det dag. Och så spelar vi. Nej, men då slutar vi och så måste jag göra läxor. Usch, ja, ja. Så ja. Nu går vi in hit. Hörrni, du får säga hej då till dem. Hello. Du får också säga hej då till dem. Hej då. Vill du ha fiskmunk?